rättigheter är inte och har aldrig varit gratis. Det är många före oss som kämpat för att vi ska ha det bra. För vad är egentligen värt att strida för och vem kommer ytterst försvara oss? Är framtiden förutbestämd eller kan vi påverka den? Vi vill så gärna förutspå framtiden. Men det är inte det handlar om. Det handlar mer om att förutse det oförutsedda. Och vad är klistret som enar oss när kriget kommer? Att fundera på vad som kan komma att hända är väl ungefär som i det vanliga livet. Det vill säga både bra och dåligt. Det kommer aldrig bli exakt så som vi tänkt och vi kan inte förbereda oss för allt. Men det kan ändå göra att vi känner oss lite mer trygga om vi har tänkt igenom olika händelseförlopp och till och med accepterat att oväntade saker alltid kommer att ske. I London på Ministry of Defence sitter Malin Severin. Nu blir det trapp igen. Hon arbetar med att försöka förstå framtiden. Ett jobb med stora utmaningar. När man jobbar med framtidsscenarier så bygger det ju på att man har tänkt igenom många olika möjliga händelseutvecklingar. Dels så handlar det om att använda alla de här scenarierna för att fatta beslut om hur man kan få en mer resilient och robust organisation som kan klara många olika händelseutvecklingar. Men det handlar också om en mental förberedelse på att någonting kommer att hända. –1975 fick den svenska marinen ett brev. Ekarna man beställde och planterade 1831 på Visingsö i Vättern för framtida båtbyggande var nu färdigvuxna. Problemet var bara att man sedan länge slutat bygga båtar i trä. Så ekarna fälldes aldrig och står fortfarande kvar. Men dåtidens beslutsfattare tänkte alltså 150 år in i framtiden. Man försökte vara förberedd, men tiderna förändras och det är svårt att veta hur. Kungen och flottan 1830 utgick från att man skulle behöva ekar även i framtiden för att man hade använt ekar ända sedan vikingatiden och gjort båtar. Att planera och ha en långsiktig mindset är jätteviktigt, men att få det rätt kräver väldigt mycket fantasi. Försvarsmakten tillhör ju en av de organisationer i samhället som kräver att man har ett långsiktigt planeringshorisont. Det tar lång tid att upphandla system och träna soldater. Så att ha en 20-30-årig planeringshorisont är viktigt. Det gäller alltså att ha två tankar i huvudet samtidigt. I de långa perspektiven så måste man även vara beredd på att vad som helst kan hända, när som helst. Vi måste vara beredda att möta snabba växlingar i omvärldssituation, säkerhetspolitisk utveckling. Samtidigt som vi kompetensmässigt måste ha någon form av stabilitet i det hela. Det tar mycket lång tid att bygga upp den här kompetensen. Men det går mycket fortare att göra sig av med saker och avveckla saker, rationalisera bort saker än att utveckla dem och bygga upp dem igen.
går först till statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna. Varsågod. Att försöka tänka långsiktigt i en tid där utvecklingen går snabbare och snabbare och där vi är mer och mer beroende av omvärlden är svårt. Det är en enorm utmaning att fatta komplicerade och för vår framtid viktiga beslut. Speciellt när en beslutsfattande mandatperiod endast är 4 år. Herr talman. Herr talman. Herr talman. Herr talman. Tack, herr talman. Tack. Herr talman. Tack, herr talman. Herr talman. Vi är endast en del i den långa historien. Uppoffringar som gjorts före oss får vi nu ta del av. Fred i över 200 år, demokrati, jämställdhet och mänskliga rättigheter. Det är lätt att ta det för givet. Men det har inte varit gratis och inget som ges till oss naturligt. Så vad är det vi ska försvara egentligen? Sveriges försvar, både det civila och det militära, det skyddar ju och hävdar våra mänskliga rättigheter i det här landet. Vår demokrati, vår yttrandefrihet, vår rätt att ha vilken kultur, vilken religion, vilken sexuell läggning som du vill. Vår rätt att leva som vi själva väljer. Och det är kärnan i det här som egentligen är basen för vårt försvar. Hela den här serien bygger på verkligt framtagna scenarier om vad vi kan komma att ställas inför nu och i framtiden. Vi har gjort ett urval, men det finns något gemensamt i alla scenarier. Just nu ser det inte ljust ut och vi måste vara beredda på det värsta. Ingenting är statiskt. Men behöver framtiden se ut så här då? Nej, det måste den inte. Det mänskliga släktet har klarat av svåra utmaningar tidigare. I den bästa av världar så blir det naturligtvis så att man inser att behovet av samarbete är det som kommer att vara drivande i den här utvecklingen. Så man kommer överens om hantering av resurser och klimatförändringar, farleder, förändrade militärstrategiska rollen. Så att de här värsta scenarierna, de behöver inte slå in. Det finns ingen automatik i det. Så vi vill ju inte ha kriser, men när vi väl får dem så sluter vi upp och går man ur huset för att hjälpa till. Samma trender, till exempel klimatförändringar, ny teknologi, kan både skapa splittring, men det kan också leda till mer samarbete och mer sammanhållning. Det kommer att vara viktigt för Sverige också att hitta det här klistret som håller ihop ett samhälle även i framtiden. Sverige är ett av de länder i världen med högst medborgerlig tillit gentemot institutioner och gentemot varandra. Försvaret av Sverige är ju ett samhällsansvar, det vill säga alla myndigheter och alla medborgare är ju en del i försvaret av Sverige. Vi måste enas om vad vi gemensamt ska försvara. Kanske är det främst att skydda Sveriges oberoende från yttre påtryckningar. Att vi har friheten att själva bestämma hur Sveriges framtid ska formas. Den tror jag inte vi vill bli av med.
morgon.